Unboxing! Jag har en stor påse här, nu är det inte så mycket i den här, men... Ja, jag tar och packar upp här, ska vi se. Jag packar upp på bordet. Ska vi se vad jag har fyndat på GKs. Jag tar upp allt. Det var ju väldigt lite i den här stora påsen, men det beror på att jag köpte en väldans massa rostbiff när jag var där. Jag köpte faktiskt 20 paket. Det var inte så många paket kvar på hyllan när jag gick därifrån. 49,95 kronor kilot för rostbiff. Då är det såna här spillbitar, så det ja, kan vara stora, ja, typ en, den här kanter och sånt där, och ja, en del som är skivat som har blivit lite för slamsor liksom. Och, men det är ju hur gott som helst. Jag brukar hacka i tärningar och så har man det till potatissallad, jättegott. Men det har jag redan lagt i frysen naturligtvis. Ja, så om vi börjar då med en potatisskalare, ja, Y-skalare står det. Gastromax by Ortex. Ja, jag har ju köpt lite produkter ifrån dem förut och det har visat sig att det verkar ju vara väldigt bra kvalitet. Så jag tänkte, ja men, jag klipper till på en sån. 34,95, jag tyckte det var väl helt okej pris. Så, vi kan ju faktiskt ta och klippa upp här och kolla lite närmare på den. Ja, det är till och med skyddsplast där, så man inte ska skära sig. Ja, riktigt skönt handtag får jag lov att säga. Jag köpte den här, jag tänkte att jag skulle ha den i min tältvagn. Så man har en skalare där, för det kom jag på, det saknar jag faktiskt. Man kommer på någonting då och då som saknas i tältvagnen. Sen hittade jag de här. Riktigt häftig färg också. Vispskålar. 3 stycken. Vad kan de här kosta då? Jag är ganska säker på att jag köpt exakt likadan på Jula förut, fast i vit färg. Jag kan säga att de var dyrare. I alla fall designmässigt så såg de lika ut. Sen om det är samma märke, det ska jag ju låta vara osagt. Det kan ju hända att de som de säljer på Jula faktiskt är ett dyrare märke och bättre kvalitet och allting. Det här kan ju vara tunnare plast, det vet jag inte, men... Nu då ska vi se, det var massa tejp här, ska vi se om jag lyckas få lösa tejp så. 19,95 kronor för 3 stycken. Under 20 kronor, det är ju helt otroligt. Då ska vi se den minsta här. Ja, ser väl helt okej ut. Jag vet inte om det står någon volym på den här. Jo, 1,5 liter rymmer den, ja. Står det någon märke då? Made in... Sitter ni ner nu? Sätter ner för allt i världen. Det står Made in Sweden. Helt otroligt. Man kan ha den i mikron. Och sen är jag osäker om man kan maskindiska den, för det är någon ikon där, men... Ja. Jag vet inte om de här ikonerna syns i bild om jag gör sådär. Ja, det kanske syns. Vi tar nästa. 2 liter. Och sen har vi en till här. Det är 2,5 liter. Ja. Så de här ska jag också ha till tältvagnen. Det är perfekt om man vill göra våffelsmet eller vad som helst. Man kanske ska göra en potatissallad, ja då vill man ju ha en skål att ha i. Och då vill man kanske inte ha så det är jättestor. Så, lagom. Och sen köpte jag även regnponcho. 9,95 kronor och den är grön som sommarens gräs. Ja, den var väldigt grön får jag lov att säga. Regnponcho med huvud tillverkad i PE-plast. Enkel att ta med sig, en storlek som passar de flesta. 1,2 x 2 meter. Importerad av East Import i Hör AB. Ja, det är väl någon importerad av, ja. Det lär väl vara någon made in China antar jag. Men ja, det är ju sånt där som man kan ha liggandes i bilen ifall att det blir världens regnskur liksom. Så det är ju praktiskt. Så den ska jag placera i bilen så att den finns där.
när man väl hamnar i världens regnväder. Och sen köpte jag även paraply som jag också tänkte lägga i bilen. Så då kanske solen skiner sen när man har massvis med regngrejer i bilen. Det brukar vara så där. Det regnar alltid när man inte har något med sig, men köper man ett paraply då börjar solen skina, så är det alltid. Ja, det här paraplyet då, Made in China. 100 cm i diameter och det är 56 cm från handtaget upp till toppen så att säga. Och det kostade 39,95. Det är väl ganska okej pris tror jag. Ska vi titta hur det ser ut också. Det kan det vara. Jaha, det var kardborreband faktiskt. Ingen sån här knapp som man knäpper. Ja, men det gillar jag faktiskt. Det var positivt. Jaha, vad vi ser då. Ska vi se. Om vi... Jaha, jag har inte läggt. Oj, så ja. Nej. Nu. Ja, alltså... Jag vet inte, jag tyckte det kändes lite plastigt. Den här grejen längst upp här, det är ju plast. Det är svårt att se det, men... Ja, så försöka. Ja, det var inte helt lätt. Men den här som sitter här då, det är gjort i plast. Så det var väl lite så där. Ja, det är klart, nu blir det väl lättare att se den. Där har vi den. Och så sitter det någon ståltråd som är tvinnad där. Ja, kvalitetsmässigt så jag vet inte. Ja, det är ett billigt paraply. Det är ingen snack om saken. Det syns att det är billigt också. Men man ska väl inte behöva använda den allt för många gånger. Ja, det är någon plastplupp där längst upp också. Ja, vi lägger det åt sidan. Sen köpte jag faktiskt Ola Connys limpa, lokalproducerat i Halland, Sverige, 600 gram. Ja, ett stenugnsbakat bröd med svenskt vete, råg och korn. Ja, så ser den ut. Vad smakar den här då? Jag får ju lov att provsmaka, så det får bli lite mukbang här också då, mitt uppe i alltihopa med paraplyer och vispskålar och potatisskalare. Så, men jag kan ju inte bara äta limpa liksom, då får jag ju lov att ha någonting på liksom. Så jag tar fram lite och gör en liten provsmakning här nu då. Så där, jag har tagit fram lite bredbart margarin, ICA Basic. Billigt och helt okej, okay. Jag tycker det. Ja, finns ingen anledning att köpa något dyrare. Smakar riktigt bra. Och sen har jag faktiskt en väldigt dyr kaviar som inte går att hitta i Sverige, vad jag vet åtminstone. Mills kaviar, original. Ja, den är supergod. Nästa gång jag åker till Norge, då kommer jag köpa mer än en sån här, kan jag säga. Den saken är säker. Men nu ska vi provsmaka brödet, så vi ser här vad det här smakar för någonting. Då tar vi lite... margarin till att börja med, eller bredbart margarin, eller vad det kallas för. Så där, lite lagom. Kanske vill se färgen på den, hur den ser ut då. Och sen på med lite kaviar, och den här kaviaren alltså, den, oj oj oj. Ni ser ju vilken färg den där kaviaren har. Den är helt sanslös. Ja, då ska vi provsmaka då. Ja. Helt okej smak.
lite mer hårdtuggad än en Skogaholmslimpa. Skogaholmslimpan den är mer luftig om man säger så, men gillar man den här typen av bröd så ja. Det här är ju lite mer som ett grovt bröd. Jag skulle nog säga 8 av 10 i alla fall. Och den här kaviaren som jag använder till, som jag köpte i Norge, det är 10 av 10. Alltså den är så god så det är helt sanslöst. Ja. Det blev en lite udda unboxing det här med lite mycket bang i slutet. Ja, gott att pröva något nytt. Jag är ju van vid Skogaholmslimpa, alltså, men äter man den här så blir man väl mer van vid den här. Och den är ju riktigt god den här alltså. Ja, det var väl egentligen allt för den här gången då. Kul att ni tittar och ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna tillbaka. Hej då!